Okej, vi hoppar av. Och så står på sidan bara hell. Oh my god, nej! Hallå! Min trehjuling! Oh my god, vad? Tjena! Välkomna tillbaka till GTA Online. Idag hänger jag i vårt garage med våra motorcyklar. Alltså det är så mysigt att man har såhär motorcyklar att de bara så här står så här. Skitkul. Och vi ska gå ut, jag vill inte. Och någon ska fist me muffa, what the fisk. Nej, skumma grejer alltså. Folk är konstiga grejer att göra det. Vi ska gå ut, jag vill inte. Kan man gå ut här förresten? Snälla se om man kan göra det. Oh, man kan, jag visste inte det. Jag brukar alltid gå in i så här. Det är inte så farligt ju. Det här klassas som helt normalt. Efter all skit jag har sett i GTA alltså. Det här är det mest. Oh, tänk vad du skulle hoppa där. Det här är det mest normala någonsin. Sprängda sportbilar, någon fyrhjuling. Oh my god, nej. Oh, jäklar så det brinner, vad händer? Oh, vad händer med polisen där? Nej, men det här är typ rätt normalt alltså, måste jag säga. Där, det är så jätte. Tjena, jag älskar dig, trevligt mannen, detsamma. Det här var inte jättefarligt alltså. Jag trodde det var värre, men det var rätt okej. Det är nu jag bara släpper glas, alla bara där. Nej, vad taskigt. Vi har såhär, motorcycle club president. Fine prospects, nearby. Friends, crew, player, everyone, rivals nearby. Sådär, nu har alla fått en invite. Vi får se ifall C3PO, Ludde joinade. Silem, Sweewolf, Rackar, Tobbe. Härligt hörni, och det är någon som fallskärmar där borta. Jäklar. Han fick flyga lite, jag älskar det. Det är jättemånga som kommenterat också. Vi ska ropa in den, jag vill testa. Vår munches, vart tar vi den? Vehicle is destroyed, aha, där har vi det. Det är jättemånga som har kommenterat att Munches är skitbra. För jag, vi köpte den och folk bara, det här är roligaste motorcykeln någonsin. Jag bara, vadå då? Vad är det som är kul? Oh my god, jag bara, vad är det som är kul med den liksom? Hur många människor dödar den här stubben där? Och jag bara, vad är det som är kul med den? Och alla kommenterade, jättemånga som kommenterade att det är att man kan stegra med den. Och jag bara, men jag försökte stegra men det typ gick inte. Men man måste stegra i såhär en låg fart. Känna Pontus, han har en vespa, vi måste ha en vespa. Alltså det är ett mål, det är ett mål med livet av en vespa. Vi måste skaffa en vespa. Men man kan stegra med den tydligen. På riktigt. Och alltså så här stegra bra med den. Men jag stegrade i för hög hastighet. Här har vi vår munches. Den ser cool ut liksom. Om man åker så här, kolla på Rackar Tobbe, kolla hur mycket han stegrar. Men typ ser man åker så här då. Det går inte att få upp den, ni ser. Den kommer inte upp. Men sakta man ner. Så åker den upp jättelätt. Och en av grejerna med att den åker upp så här lätt. Kolla, nu håller det sig bra som helst. En av grejerna som får kommenterat är att man kan typ stegra jättelångsam hastighet. Vi får testa ifall det. Åh jäklar. Shit, vad den håller sig. Åh jäklar, vad coolt. Den håller sig skitbra ju. Oj, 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 gosh it, taget. Okej, där. Vänta, okej, få upp den. Åh jäklar. Man behöver typ inte ha någon fart alls. Nej, vad häftigt. Alltså jag gillar att alla åker upp på motorcykel. Kolla hur galet det här ser ut. Jag måste ta på sig hjälmen, viktigt hörni. Man vill inte tappa några hjärnkällor för att ha honom. Det här är ju coolt, kolla vad kokar till cyklar och grejer. Morris, vilken bike har du? Munches. Så sjukt nice ju. Alltså jäkla Philips tuta, kan vi. Oops. Skulle skjuta tutan. Skjuta blåljuset. Sorry, ja. Jag skulle skjuta blåljus och sen så fick jag sätta tuva i stackars Philips huvud. Jag vet inte vad det är, men vi fick ju stopp på det där blåljuset. Det var en hemsk syren som lät alltså. Han bara, haha, det verkar som en kräse. Okej, okay. jag kan hålla med faktiskt. Jag kan hålla med, den här motorcykeln, oh my god. Gillar du min mördarmoppa? Ja, jag gillar den faktiskt jättemycket. Jag blir typ taggad på hans mördarmoppa själv. Okej, okay, jag måste erkänna den här motorcykeln faktiskt jättenice. Alltså när man stegrar med den i låg hastighet. Jag trodde det var en vanlig motorcykel, jag vet inte man stegrar med den och sånt, men. Man ska ju åka typ 1 km i timmen, det är då den stegrar alltså. Okej, vad coolt. En grej också att kolla in. Det är ett till tips jag skrivit. Som vi ska åka och kolla in nu alltså. Woho, där var han. C3PO bara kommer glidas. Tjena polisen. Och på riktigt, alla som kommenterar, jag läser alltid alla kommentarer. Förut så var det lättare när vi hade typ 3000 prenumeranter på kanalen. För då fick man kanske typ 15 kommentarer, 30 kommentarer på en video liksom. Och det var såhär chill, det gick att svara på alla. Men nu får man typ såhär. Vissa videor får liksom så här flera hundra kommentarer. Eller så här standard ofta så flera hundra kommentarer. Är det här något? Nej, det är bakom. Och då så blir det man inte hinner svara på alla. Jag hinner läsa alla men hinner inte alltid svara på alla. Är det till polis efter oss eller? Nej. Vi gör så här bara. Vi ringer läser.
Det är många som säger att Lester är äldre i 10 också. Det får ju den feelingen, det verkar ju så. Han är lite läskig, Lester. Kom in. Eller kanske bara kommer in här med... Nej, vi kommer in. Härligt. Men det finns en till grej kommenterat i alla fall. Massa som har kommenterat. Alltså det är någonting rätt galet. Och jäklar vad coolt, massa sportmotorcyklar i det. Det är något rätt galet, men ni vet vad det är, 3-hjuling. Alltså den här jäkeln är tydligen skitbra på stegra. Jag vet, en 3-hjuling liksom. Man bara, nej vänta lite, vadå då? Men kan vi gasa? Kom igen, gaspedalen, du ser den där. Kan vi, kom igen, Olan. Ni hör att jag trycker på dubbelveva. Okej, vi hoppar av. Och sätter på. Sidens bara, hell, oh my god, nej! Hallå, min 3-hjuling. Oh my god, vad? Jag är okej, okay. Jag är okej, okay. Jag behöver bli nedklipp från 3-hjuling för att komma upp på fötter igen. Det är då jag hittade gaspedalen. Men den här, oh yeah, klar, vilken fest. Ska vi bara, nej vi låter dem, de kommer nog dö av sig själva för att det här är. Okej, vi testar, vi åker så här, det är så här cool motorcykel. Sen så bara, oh jäklar, vad bra, oh my god, nej, hallå. Jäklar, ofta det där är en grej. Ofta man kan göra det här, vad är det här? Vad gör vi för någonting? Vad jäklar, vår 3-hjuling lejden upp och ner. Vänta, kan den kluffas upp på rätt igen? Kan vi putta upp den? Kom igen! Vår 3-hjuling! Nej! 3-hjulingen! Snälla dö inte, vi försöker rädda den! Vi försöker... Åh, oh, yes! Vi räddade den! Vi räddade 3-hjulingen! Alltså på riktigt, man kan... Ni såg hur vi stegade där. Kolla på det här! Vad är det här för något? Vad är det här? Jaha, den håller sig! Den håller sig dessutom! Man håller inte baklänges eller något. Alltså stegar man så mycket typ en vanlig sunshine eller en button, man bara flyger av. Men inte även den här mördarmaskinen, hörni. Alltså det här är det sjukaste någonsin. Vad är det här? Nej, jag håller här. Alltså, folk bara, seriöst. Jag vet, alltså jag... Det här är det sjukaste. Vad är det här för motorcykel? Jag hade ingen aning om att kunna stegra så mycket. Alltså jag tror jag sett det serien någon gång. Jag måste ha gjort det, det känns ju konstigt att jag inte hade gjort det. Men det funnits fett länge den här motorcykeln, men... Att man kan, oh my god, vi körde över snubbe. Men att man kan, oh my god, hans motorcykel gick inte jättebra. Men att man kan stegra så här mycket, men jag skjut, kolla på det här! Alltså vad är det här för något? Man kan stegra med 3-hjulingen. Det är sjukast jag sett. Åh jäklar, jag kan köra med stämmer. Jag är på riktigt det sjukast jag sett att 3-hjulingen alltså. Det här är så coolt. Alltså jag typ älskar det. Alltså det är verkligen det bästa någonsin. Att man bara kan... Åh jäklar, Swimoth! Vad gör han? Vad gjorde han för något? Jag måste säga alltså. Jag ser ett F-nundis åka runt i en bil där bakom. Oh my god, stackar. Jag ser ett F-nundis åka runt i en bil där bakom. Alltså man blir otaggad. När man har med L22s Agents, det enda man vill göra är att bara köra motorcyklar alltså. Det är så jäkla kul, jag gillar inte ens motorcyklar jättemycket i normala fall. Jag är en så här, jag tycker om typ så här snabba motorcyklar, typ så här Kawasaki liksom. Och vad händer, vad är det som händer, vad gör vi för, vad var det där med jäkla? Och så fastnade och så flög han iväg. Alltså 3-hjulingen. Skiter de andra mot, det är 3-hjulingen, det är det händer alltså. Åh jäklar, nu kommer de med 4-hjulingen. Här, vänta. Nej, vi missade, vi ska veva dem. Har vi något nice vevarvapen? Kan man veva med sticky bomb? Ska vi testa? Nej, men man kan göra sådär med sticky bomb. Jäklar, så är det bara en flagg. Shit, vad galet. Alltså, ingen går säker där, L22 Sages är i farten. Ingen går säker, det här är för bra. Och sen så bara drar vi igång vår wheelie. Alltså, det här är det bästa jag varit med om på någonsin. Alltså jag, i mina GTA-år alltså. Alltså det här är ju, det här är inte sånt sjukast någonsin. Alla som, åh jäklar, nej, golfmannen. Oh my god, det blev han att köra med 3-hjuling. Åh jäklar nice. Vänta, tugboat med allas motorcyklar på. Ja, vi måste testa det sen. Vi måste testa det sen. Vi måste testa, alltså det vore så jäkla klockrent. Fatta vilket kaos, alltså vad är det som händer. Pull up. Vem är det här? Är det... Filip? Stackar! Det gick inte lätt från dem alltså. Det var inte lätt. Nej, han kom med oss tillbaks! Nej, jag tror att jäklar vi körde över dem! Det var inte meningen. Alltså, stackar Filip. Jäklar, vilken magning alltså. Det är en magning på ny nivå hörni. Det är bara upp och stegra igen. Åh nej, polisen. Åh jäklar! Vi fick en stjärna för det här. Vi fick en... Nej, det där var... Det där var magning alltså, det där var magning utan att vi... Jäklar vad snabb han kör med sin Shotaro. Ah! Och vi kom igenom! Jag tror att vi justerade polisbarrikad, vi kom igenom.
Alltså jag älskar Edge of Satan, det är för roligt det här. Det här är typ det bästa någonsin. Kan vi veva den bilen? Oh, ja, oh, jäklar, Polan, sorry. Det bara hände. Och veva den här bilen. Okej. Okay. Vi ska kolla en tutte frutti farm och se hur det går. Jag vill kolla ifall det finns någon... Oh my god! Det där var en NPC! Vem är det här? Kom då! Nu kör vi, det är fight! Ingen avbryter! Viva! Ho! Ta! Åh, vi vann! Han då. Det var han som slog med oss. Det här var självförsvar. Vi håller på att få ett antal äldre tio, alltså. Det där var riktigt jäkla slagsmål, alltså. Jaha, ja, vi skulle uppgradera skit. Vi har redan uppgraderat typ 1 miljon. Swewolf sa dock om sockerfarmen att det kanske inte är så jättedumt att uppdatera eller uppgradera liksom här i parten, alltså. Kolla på vilken fest det är, alltså. Jag är klar, jag får kolla. Det är världens fest, alltså. Men Swewolf sa i alla fall att det kanske är att det går jätte... Och kolla hur mycket pro för. Men bara 140 000. Det är inte så jättemycket. Det är rätt lågt, jag tror det var mer. Detta är en tuttifruttigjungel, ja, alltså det är knas. Vi tar det här då. Resupply, ja, vi behöver någon resupply. Vad kostar det att göra det? 75 000, det är stor då. 75 000 brorsan på allting är det. Jag tror det. Vart är motcykeln? Här. Okej, steal supplies and deliver them to the business. Ja, oh, men köttbullar och makaroner. Vi ska hela vägen ner till stan. Okej, okay, vi gör så här. Vi tar ett stridsflyg. Jag lovar, det är sånt här man har i motorcykelklubbar. Ni anar inte. Vart är Pegasus? Jag har inte riktat på så länge så jag har glömt bort totalt. Jag vill inte se att du har en golfbil. Alltså, vad? Bästa. Och då är Terrius döpes in, du blir greger eller någonting. Vad ska vi ha då? Vi tar bara den bästa, vart är den? Så är den här. Okej, okay, vi tar den bästa. Och sen så... Aj. Aj. Alltså nackdelen med en trehjuling, att den har tre hjul, alltså. Det må vara coolt, så man kan säga... Aj, jag klarar, man kan stegla med den. Men jag ska vara ärlig, det finns många, många nackdelar. Okej. Okay. Okej. Okay. Nu kör vi. Vi kan, jag hoppas att vårt plan kommer säkert aldrig spana, jag får det känns alltså. Men vi tar ett snabbt stridsflyg, tar oss ner till stan. Och sen så bara fallskärmen ut och bara hoppar ut det. Vi behöver inte ha det sen liksom. Eller vi kan ju landa också för dig, men... Jag vet inte vad vi ska hämta någonting, men jag vet inte riktigt vad vi ska... Hämta... Ja, vårt plan spanade ofta. Jag vet inte riktigt vad vi ska hämta, så kommer det vara liksom så här en bil vi ska plocka upp. Eller kommer det vara en typ så här helikopter vi ska ha. Åh nej, det är gangattack. Åh, Fnundis, du kommer dö så hårt, Fnundis, jag ber om ursäkt. Fnundis, du är så död, Fnundis. Jag försöker rädda dig, Fnundis! Fnundis lever! Woohoo! Han kanske inte var så jättebra, men han lever. Vi pratar inte om att det spanar en cargo på oss där. Vanlig dag, GTA, jag gillar att det är såhär biker-DLC. Alla bara hoppar på det här varsitt jetplan och bara åker ner till stan. Alltså kan ni fatta den konversationen ser ut liksom. Vi har såhär Jörgen 45 liksom. Och såhär Harley Davidson hela året. Eller hela livet liksom. Kört såhär Harley Davidson, fick sin första moppen när han var 13 liksom. Och såhär burnat ner på stan med den sen dess. Sen så bara, ah men hörni grabbar. Ja vårt knark alltså, det går jävligt dåligt. Snutar efter oss. Det är inte bra grabbar. Vi behöver göra påfyllningar så sen så behöver vi ligga lågt ett tag. Okej hörni, men vi måste åka ner hela vägen till stan. Ingen fara, jag hämtar mitt jetplan. Jag med, jag tar mitt gripen. Du då, jag tar mitt gröna gripen. Okej, vi möts där nere. Det händer inte liksom. Men jag menar, hjälpsut vår Angels. Steget över liksom. Det händer grejer, det händer grejer. Här har vi bra resurser ifall man säger så alltså. Kolla här, det står det. The supplies are being carried by enemies. Take them out until all the supplies are found. Okej. They're holding the stuff, make it quick. Okej, så att fienden har alltså våra supplies vi behöver. Är det en stor supply, typ en van vi ska ha, eller är det liksom typ 8-10, okej, det är typ 10 stycken. Okej. Vart är de någonstans förresten? Alltså kanske, det är ärligt talat, det är kanske inte en jättedum idé att landa här planet. Vi får se om vi lyckas, jag vet inte varför... Jo, men här borde vi gå. Nej, det är för mycket skyltar och sånt kanske. Eller? Här borde vi gå. Vad är nackdelen med att vi inte tog den här? Oh my god! Tjena polan, störtdykning, jag råkar tappa motorn, jag har glömt bort hur bäst den funkar. Okej, okay, hoppar ut. Wow, jäklar, nej, vad var det där? Hallå, planet svek oss. Jag kan jäkla skit alltså. Och kolla här i väskan. Nej, vårt plan. No. Okej, okay,
vi får göra så här. Vi får ropa in vårt tal. Vi ropar in vår snabba motorcykel, ingen fara. Aj, jäklar, vi behöver käka upp snacks, vi kommer dö alltså. Okej, sådär. Aj, det är ingen fara. Jag tror, vänta mig, please. Jag har en plats i vår grej. Det lite tråkigt i vårt planspännet, men det är sånt som händer alltså. Det kan gå vilt till när man kör med äldre. Vad säger du som ni märker? Okej, han har en Shotaro. Och vart är vår Shotaro? Härifrån är vår Shotaro. Så att vi har typ ett eller något. Vi har ett paket kvar som ligger. Så jag hoppas att de plockar upp den. Typ Julian. Är han med i... Ja, han är... Nej, han är inte med i motorklubben. Okej, jag hoppas att de som är med i motorklubben i alla fall plockar upp det sista paketet som är kvar. Det var nice. Vi ska i alla fall glida vidare. Dave tog upp den. Davids där. Vi ska glida vidare. Hur kör GPSen oss? Jag hittar inte de områdena, så man är typ aldrig nere i GTA. Nej, vi är någon som förstörde. J22. Vilket crew är det? Jag vet inte. Någon jäklar har förstört alltså. Och Pontus tog stacken. Jättebra som krockar. Okej, nu fokuserar på alla fall att få upp så... Vi försöker få upp så många supplies vi kan i alla fall. Vi har vårt bästa för att få upp alla vi kan. En är trasig, vi har fortfarande alla. Vi har den intakt på oss. Så vi får inte dö eller bli sprängda så vi tappar våran. Annars är det bara gasa på vårt alltså. Hade varit den här som jetplanet nu. Hade gått snabbare, men... Alltså Shotaro typ lika snabbt som jetplan. Nej, skiten är snabb. Jag tror det som hände var att Hydra som stod bakom. När vi kör Wotan, jättesnart. Jag tror att, vet du, Hydra som stod bakom inte aktiverade hoverläget utan den körde fram med... Låtsas han inte är det. Jag tror den körde fram med det vanliga läget, alltså ground control läget. Så att det gick lite halvsnett då, för det stod plan framför. Oh my god, Flundis, han skrämde skitna mig. Vi har Dave framme, så att vi håller på att gasa på bra alltså. Jag tror vi kan klara. Det är bara coolt att alltså, två jetplan som eskorterar. Alltså, älskar du vad säger du? Alltså, vi har resurserna som krävs. Alltså. Vi har resurserna som krävs. Det är coolt det där. Åh, jäklar! Åh, vem blir som... Nej, fan, det stod! Rip! Nej, det är jobbigt alltså, det är jobbigt. Vi ska framåt, just det. Vi ska till Tutti Frutti Farmen. Vi har levererat jättemånga supplies. Vi har tre stycken till som ska in. Vi har en av dem. Och sen så har vi Dave Slime som är bakom oss av en också. Inte säkert på den andra... Jo, den är framme eller? Jag tror att alla är på väg in alltså. Jag tror vi har... Åh, jäkla Tobbe, shit vad du kör snabbt! Jäkla flyger fram! Vad är det för skit? Var det såhär formation? Vad hände? Alltså, nu flög på bra alltså. Här står att vi har två, tre... Alltså, här står att vi har tre paket, men jag tror inte på... Oh my god! Vad var det där för läskigt? Jag tror inte... Kjellström, oh my god! Det här är en actionfilm alltså! Det är en actionfilm som kommer Filip av sin lilla propellerplan. Oh jäkla! Nej, han Sebbe! Nej, pajade vår supplies, det gick bra. Jag vet inte, vi dog i alla fall. Vi tog coolade, jag ville kolla på det här coola actionplanen. Det blev värsta personal vehicle has been destroyed. Det värsta actionfilmen här liksom. Så att, Rocker, Tobbe, Levi, åh oh, kolla 6 av 8 supplies, aj fan, 2 stycken sprängdes alltså. Så att en till sprängdes som vi inte vet om. Men overall, det var bra alltså, jag tycker det var jobbat. Nej, nu slutar jag svara. Här har vi en massa pengar som ligger. Jag har många döda kroppar alltså, jag ska vara ärlig. Det gick bra för oss, det var en lyckad runda alltså. Men många, många casualties. Okej, vi går in och kollar hur det ser ut på farmen. Ser det bra ut eller är det liksom, är det knas? Vi får se, vi har gjort en leverans. Vi har en massa socker och sånt. Kolla, det är fullt smockat. Nice, och det är snart dags att sälja av också. Men bara 140 000, det känns jättelite eller vadå? Jag vet inte, brukar man bara få så lite av en leverans? Vad är det folk säljer som får typ 1 miljon när man säljer skit? Ingen aning. Nice. Okej, ja men inte jättemycket alltså. Välj 140 papp. Ja. Vi får se nu. Men supplies fullt smakat. Vi har full proppar med supplies. Så att det känns nice. Vi säljer av det snart också. Hur som helst, glöm inte att lämna like till om avsnittet. Så ses vi nästa avsnitt. Välj 22 Angels.